Hej, sitter jag och tänkte videoblogga i mitt rum. Jag har inget att prata om, men jag sitter här med min katt. Ja, jag ser. Här är han. Han heter Findus. Och han gillar att gosa. Han är jättemysig. Han sover med mig hela dagarna, eller hela nätterna. Och har gjort det i flera veckor nu, det är jättemysigt. Ja, jag har fixat mig. Jag har fixat håret och sminkat mig. Ska på kalas sen, men jag har inte klätt på mig än. För jag vet inte riktigt vad jag ska för kläder. Fint att bara se mig i spegeln där bakom. Ja, men i alla fall. Jag får bara... Ja, nej men... ja, jag vet inte. Oj. Ja, oj, vad händer? Så. Ja, men det här var intressant. Vänta, jag ska visa. Jag har jättekul saker så på min cam. Vänta. Jag är inte klar. Okej, alltså det här är så jävla sjukt. Alltså det är bara jag som tycker det är kul. Alltså, Så nu är det en bagare. Eller är det bagarhatt? Ja, det är det. Nej, vi fan. Vänta. Oj, shit. Och vänta, nu vet jag. Nej, oj. Men jag har inte sån här egyptier heter det. Heter det så? Ja. Kolla in i kameran. Fan, det funkar inte på han. Det funkar bara på mig. Här. Okej, men ja, hejdå. Findus, säg hejdå. Jag vinkar emot. Hejdå. Nej, hejdå.